Och nu är det från Anna och Jeff 16, va? Mm. Mm. Beräkna. Ja, summan av 20 och 5. Och när man ser summan, ordet summan, vad tänker man då för räknesätt? Addition. Addition, okej. Okay. Kan du skriva den då? Sen är det. Läs då. Differensen av 20 och 5. Vad tänker man då när det är differensen vi pratar om? Subtraktion. Subtraktion, jättebra. Produkten av 20 och 5. Mm-hmm. Produkten, vilket räknesätt är det? Multiplikation. Multiplikation. Bra. Mm-hmm. Skriver du x i multiplikation? Mm. Ja, det går bra också. Och sen? Det. Kan du kan förbättra att du gör det upp den? Okej. Okay. Det. Bra. Mm. Kvoten av 20 och 5. Vad tänker man då för kvoten? Division. Division. Okay. Mm. Hur tänker man då när det är division då? Varför fick du 4 där? Som att man tar 5 ifrån. Nej, man tar bort 4 från 25 gånger. Mm-hmm, jag tänkte du så. Okay. Eller 4 gånger 5. Okej, okay, man kan också tänka så. Ja, precis. Man kan tänka också att man kan göra en, vad heter den då? Hög med 5 stycken, va? Mm. Man kan tänka så. Många, 4 högar med 5 stycken, till exempel. Mm. Om det är pennor eller så, eller elever eller så, eller hur? Mm. Yes.